Wow. So. Tack så mycket. Jag filmar. Var så är visselpipan då? Jag slänger lite. Jag slänger lite mer ost. Stora fina gäddan. Jag fick det i bild. Wow, baby. Det här dör jag. En bra bild då. Kan jag hoppa? Jag fångar mig ihåg det. Mm. Det här var inte lika så stor. Nej. Hyfsad, men inte så stor.